Vill du ha 4G kombinerat med fiber, där 4G kan vara fallback till fiber till exempel, då kan EM4000 vara ett alternativ för dig. Den här har två stycken expansionsportar och i den ena expansionsporten så kan man då sätta in en fibermodul. Just den här routern, den har du alltså fiber som primär uppkopplingsväg och sen så har den som sekundär uppkopplingsväg en fast nätverksanslutning på baksidan. Sen har den två stycken 4G-uppkopplingar. En annan fördel med den här routern då och dess fiberport är att den här routern har ett routerövervakningsprogram så du kan hela tiden övervaka statusen på den här fiberporten och få veta om någonting går snett. Och hur man sedan väljer vilka som är primär, sekundär och så vidare, det kan man ställa in i routern självklart helt fritt och med egna regler hur man nu vill hantera det. EM4000 hittar du på vår hemsida www.induo.com och du når oss på 08 659 43 00. Tack!